tank has been a bit of clarity on the snow. So. Jag köpte ett gäng bit, den här röda där. Så. Ja, precis. Det var ju ingenting. Det är gött att få täta fälgar. Ja, mer eller mindre var det. Ja, tät arre. Ja, ungefär. Så är det. Lite nördvarning av tiden. Ja. Beroende på. Ja, det är nog djupt där borta. Ja, ah, inte så far. Jag ser botten. Det är väl ungefär så. Jag tror kanske hjälper dig att dra rötten. Kör framåt lite grann skulle säga att de... Jag fastnar med en pinne i hjulet. Det är den som mäter sig. Jag gick bort den pinnen. De var här tror jag som var... En orsak. Det är något fel. Ja, så inte knäcker. Driva axeln. Jag tror det är därför han inte vill. Nej. Det var den. Det var riktigt djupt där. Det var häftigt. Ja.